Då, Lena, ska vi prata om det här känsliga med och se vad det egentligen blev. Ja, just det. Vi ska prata lite om följeforskning som ni har gjort på hela uppdraget också. Varför bestämde ni er för det? Utav två anledningar egentligen. Jag ska klicka fram bilden så att man ser. Vi hade någon mellanbild här med alla projekten. Nej, kanske inte. Men ni kommer ihåg den här matrisen med alla hands-on-projekt. Det är lätt att det kan bli ganska spretigt. Vi har ju liksom försökt att arbeta väldigt nära i processer, deltagit i processer för att lära oss, utvinna erfarenheter, kunskaper och allt det där. Så vi var lite tänkte att vi kommer förlora perspektivet naturligtvis när vi jobbar i de här olika delarna. Så vi ville då initiera en följeforskning där vi dels tittar på resultaten av gruvuppdraget. Kan de här delprojekten ha det bidragit till det som de var tänkt med gruvuppdraget, det som vi fick ifrån näringsdepartementet? Så det var det första. Vilka lärdomar kan man dra ifrån detta? På vilket sätt? Vilka resultat blev det? På vilket sätt har vi lyckats? Bra, mindre bra, vad var utmaningar och så vidare? Och det andra delen var att lyfta det till att få, som vi kallar, göra ett metalärande. Få ett metaperspektiv och se då vad händer egentligen med kulturmiljöarbete när vi jobbar nära begrepp som attraktivitet till exempel. Kan vi lära oss ifrån det här i det tvärsektoriella arbetet att då kulturmiljöarbetet finns på en tvärsektoriell arena? Så det var det som vi ville se. Så att det är väl lite sanningens minut nu då. Ja, men du har ju läst rapporten. Var det något som överraskade dig? Kände du igen dig? Ja, det tycker jag att jag gjorde. Ja. Men jag tycker att Kontigo AB då, som har gjort den här rapporten, har sammanfattat på ett väldigt bra sätt som jag inte tror att vi hade haft kapaciteten att göra själva i det här uppdraget. Så att ha en följeforskning påkopplat på det här projektet har varit väldigt lärorikt. Och om jag får möjlighet att bli projektledare någon annan gång så tänker jag att följeforskning, det är grejen hela dagen. Att kunna ha en följeforskning som också bidrar längst med projektet och man kan få hjälp att fatta beslut i vägskäl. Ja, och fatta vilka beslut man har fattat. Ja, och dels det. Fatta vilka beslut man har, men också liksom, hur går vi vidare? Kanske är det misslyckande när man ska gå vidare. Ja. Så att jag tycker det har varit kanonbra. Mm. Då får vi se kanske vad de har hittat på då. Ja. Ska vi be Peter Kempinski från Kontigo att komma fram här. Varsågod Peter. Tack. Ja, trevligt att vara här. Det är slutet av dagen. Det har varit en väldigt intensiv dag förstår jag. Så jag hoppas att jag kan hålla er vaken en stund till. Jag kommer från ett företag som heter Kontigo. Vi jobbar väldigt mycket med regionala utvecklings- och tillväxtfrågor, väldigt vid bemärkelse. En del handlar om kulturmiljö och kulturarv, men det är inte det som är riktigt vårt huvudspår. Följeforskning gör vi en hel del. Man blir ju lite tårögd när man hör hyllningarna till följeforskning och sådär. Det kan ju vara en ganska bekväm sysselsättning, någon som står bredvid och talar om hur det borde vara. Det har varit väldigt roligt projekt att följa på många olika sätt. Och jag tycker att det finns en del lärdomar. Jag tycker, å ena sidan kan man säga att mycket av de erfarenheterna som beskrivs här är ju faktiskt inte enbart någonting som rör kulturmiljösektorn. Det finns en generalitet i de här erfarenheterna. Men det, också sett, det här arbetssättet som man har jobbat med är ju inte någonting som är unikt för kulturmiljösektorn, utan det här med att jobba brett mobiliserande. Det finner vi ju i andra sektorer i samhället, så det finns möjlighet till ett lärande, skulle jag vilja säga, det tvärsektoriella lärandet. Som sagt, det finns en skrift här, den har den tjusiga titeln Kulturmiljön som kraft, regional tillväxtarbete, riktigt, som de andra riktigt kioskvältar. Och jag är så gammal där så att jag tycker det är väldigt roligt när ens arbete kommer så här långt, så att det inte bara är en pdf på datorn utan det är någonting man kan ta på, men den finns där i. Men här har det lite trista titeln Gruvuppdraget, lärdomar från följeforskningen. Och det som Lena sa här, det handlar om en samlad bedömning, meta eller helikopterperspektiv. Och jag kommer att försöka lyfta mer generella lärdomar. Jag kommer inte gå in i detalj på de olika projekten, utan det har ni ju fått beskrivet tidigare. En rolig del, den är ju fint illustrerad.
Där får man tacka Hjärnkontorets bildbank. Det var ju fantastiskt att sitta och bläddra där på nätet och se alla bilder som faktiskt visade vad det här handlar om, vad det har betytt för Sverige genom århundraden. Så om ni har tid, titta där. En del i det var, handlar ju om liksom, vad betyder kulturmiljö i ett regionalt utvecklings- och regionalt tillväxtsammanhang. Så vad vi gjorde var att vi tittade lite grann, läste, gick igenom regionala utvecklingsstrategier och innovationsstrategier som finns. Och vi, för att få en avgränsning, så tittade vi på de länen som, eller regionerna som ingår i Bergslagssatsen. Det är ju 5 stycken från Gävleborg, Dalarna, Västmanland. 4 blir det då med och Värmland, men Örebro också, sorry. Hoppas inte de blir upprättade nu, men 5 stycken var det. Och det är ju liksom det som är slående där, tycker jag, när man tittar i de här på policynivå och utvecklingsstrategier, så står det väldigt, väldigt mycket om vad kulturen betyder. Ofta är det ju den skapande kultur. Man pratar om kultur, men kulturmiljön finns med där också. Så att på den nivån så är det ganska... Finns det ett tänk där man verkligen skriver om vad kulturen betyder för regionens utveckling och väldigt stark koppling till attraktivitet. Och ni har ju här sett den här modellen som man använt från Riksantikvarieämbetets sida, som också finns längst ner här. Attraktivt att besöka, attraktivt att verka och bo, attraktivt att leva och bo, attraktivt att verka i. Och den strukturen är det också en del av regionerna som använder när man beskriver det här med attraktivitet. Och man kan ju i princip, kan hitta då skrivningar där regionerna, de här regionerna som ingår i Bergslagssatsningen eller Bergslagsområdet, där man liksom beskriver regionen och regionens utveckling på det sättet, och där kulturen i vid bemärkelse är en tillgång. Och man kan säga kanske framförallt då kring detta att bo, leva och bo, besöka och att verka. Och jag har gjort en bild här som illustrerar en del då. Vad vi gjorde var att när man tittar på regional utveckling och tillväxtpolitik, så har det ju väldigt fokus på ordet innovation. Vi har nämnt det lite grann här, och Cecilia från Vinnova. Vinnova har ju sin uppgift att stödja, främja innovation i Sverige. Och det är också så att regionala tillväxtarbetet, förutom att vara upphängt på innovation, förnyelse, för att så att säga skapa förutsättningar för ett hållbart samhälle på sikt, så handlar det också om någonting som EU har introducerat, en smart specialisering. Som egentligen handlar om hur kan vi bygga eller utveckla regionala styrkeområden. Och det som jag tycker då är intressant, och det är ju då det regionala utvecklingsarbetets finrum, det är när man sysslar med innovation och smart specialisering. Och då kan man ju säga att om man tittar på det här med kultur och hur det kommer in, så är det ganska väl, liksom, kommer väl uttryckt när det gäller i termer av attraktivt att besöka, stark kopplingen till besöksnäringen, där kulturmiljön är en självklar del i att utveckla en attraktiv besöksnäring. Det finns en, som citaten visar, men det finns mycket andra citat som jag har kunnat hitta i de här materialet. Också när det gäller att bo, att leva, så är kulturmiljön en viktig del att skapa en attraktivitet för att bo och leva i regionen. Och också när det gäller att verka, det vill säga driva företag. Men om man fokuserar på innovation så är det inte så mycket. Det är 2 regioner som har, liksom, har den här tydliga, man kallar smart specialiseringsstrategier. I det här fallet är det Värmland och Dalarna som har. Men i båda fallen kan man se att man har identifierat områden som man vill utveckla, och där kultur och kulturmiljö är en viktig del. Och i Värmland man har uttryckt det som naturen, kulturen och platsens digitaliserade upplevelse. Dalarna handlade om innovativ upplevelseproduktion. I båda fallen har det kopplats till besöksnäring. Men där man hamnar i, där kan man ändå se att kultur och kulturmiljö är en del av ett innovationsarbete. Och vår slutsats är liksom att det är dit kulturmiljöarbetet måste eller bör förflyttas och finnas. Att bli en del i det här arbetet med att forma innovationsmiljöer, att bygga regionala styrkeområden. Det är då kulturen, miljön blir en kraft i det regionala tillväxtarbetet, och där finns det en del att göra. Men
Sen är det, tycker jag, var väldigt tydligt och intressant här när vi då talade med personer, inte på när vi gjorde intervju, inte med personer som jobbar med på kulturmiljösidan, utan personer som jobbar med de regionala tillväxtprogrammen eller strategierna, så kan man se en väldigt tydligt gap mellan det som står i strategi och policy och hur man tänker och gör i praktiken. Och därför skulle jag vilja säga precis tvärtom, att det inte är mer strategier vi behöver. Det är mer verkstad. Det är mer praktik hur kulturmiljöarbetet kan bli en del i det regionala tillväxtarbetet. Alltså vi kan skriva in det ännu mer i strategier som rusar och vad de nu helt strategierna heter. Men får vi ingen praktik så betyder det ingenting i slutändan. Så där tror jag liksom, hur får man till den där verkstaden? Och vad beror det här på då? Ja, det finns för flera saker. En sak är att det finns en skillnad i synsätt. Hur man, det är alltså två olika sektorer. Det illustrerar det här med det tvärsektoriella. Man har olika ingångsvärden. Man ser på sektorer på olika sätt. Fortfarande synsätt att kulturmiljön är en kostnad, en belastning snarare än en tillgång. Det räcker inte att prata med om potentialen. Man måste också kunna visa hur den där potentialen faktiskt omsätts i direkt nytta. Man kan också se, tycker jag, att kulturmiljön är ju sällan en del i de etablerade metoder och koncept och teorier som man arbetar med i regional utveckling. Och man kan se att regional utveckling, regional tillväxtarbete är rätt mycket styrt av olika metoder, koncept. Till exempel hela tänket kring det här med smart specialisering, forskningsbaserat, och sen har man suttit i olika EU-sammanhang och format det där konceptet. Man kan inte se, jag tycker inte man kan se kulturmiljöarbetet som en del i hur man arbetar med regional utveckling och tillväxt. Och vi har ju till exempel en forskare, en italiensk forskare, Pierluigi Sacco, som är rätt etablerad och känt bland sådana som ni som jobbar med kulturmiljö, men inte alls känt, skulle jag säga, när man arbetar med, kommer från tillväxtsidan och innovationssidan. Så det finns liksom inga begrepp, teorier, koncept som knyter samman de världarna. För lite drygt 10 år sedan så var det en amerikansk forskare som heter Richard Florida som talar om kreativiteten och kultur som en viktig kraft. Och det kan man se, hans tänk kan man se lite grann, tycker jag, när man läser de här texterna. Det blir lite arkeologi över det här, men man kan lite grann se hans ande, hans tänk leva kvar i en del formuleringar. Men i övrigt är det nästan inga, vad jag kan se, teorier som så att säga bryggar över mellan kulturmiljö och tillväxt. Och det tror jag är en sak som är värd att fundera på, om nu kulturmiljö ska bli en kraft i det regionala utvecklings- och tillväxtarbetet. Den tredje delen, och tror jag kanske då kan bland, tillsammans med det här med metoder, den viktigaste, det är liksom, det saknas ett hur. Det saknas goda exempel. Det saknas praktiska erfarenheter hur man gör i praktiken. Där den här potentialen som kulturmiljön innebär omsätt i en praktisk regional utvecklings- eller tillväxtnytta. Och där tror jag kanske att den här typen av satsningar som gruvuppdraget är, det kanske är den främsta nyttan med gruvuppdraget, att visa på sådana exempel, att lyfta fram metoder och arbetssätt som kan få en spridning utanför gruvuppdraget, just för att göra det här hur det är möjligt. Där kulturmiljön i praktiken då inte bara blir en kostnad, potential, utan en faktiskt nytta i det regionala, lokala utvecklings- och tillväxtarbetet. Det vill det ju till att man det där, att de här erfarenheterna tas vidare, de här metoderna får en spridning och tillämpas utanför de projekt som har presenterats här. Så, nu kommer en sån här bild igen. En massa punkter. Jag tänkte det när jag satt här. Om man skulle lägga ihop alla punkter på de goda råden och framgångsfaktorerna som har visats idag. Det blir en massa. Hade vi haft tid så skulle det vara intressant om vi hade grupparbetat och liksom hade listan på alla de här punkterna. Kan man klustra dem och vilka är de som är viktiga egentligen? Men ni ska få min lista här nu. Ni har hört andra listor. Jo,
Peter pratade om governance. EU pratar om multi-level governance. I Sverige har vi översatt det till flernivåstyrning. Här talar vi om tvärsektoriella möten och kontakt. I princip samma sak. Hur får man aktörer och individer som finns i olika verksamheter, inom olika sektorer av samhället, olika nivåer att samverka och dra åt samma håll? Och det här jag menar att det ni har, som har gjorts här är jätteviktigt. Men det är också lika viktigt att se att den här typen av utmaningar står man för inom andra sektorer. Och det finns ett lärande här. Men om man tittar lite grann på de projekten som vi ingår i Bergslagssatsningen som vi kan... eller Bergslagssatsning i gruvuppdraget. Vad är det vi kan se där? Det är några saker som jag tycker är viktigt att lyfta. Det här med förståelse, tydligheten, att man är överens om förutsättningarna, syftet. Men också att man är överens om, tror jag, en viktig sak som också har nämnts här, det är ju att man är olika. Man har olika ingångsvärden, man kan bidra på olika sätt. Man kan göra olika åtagande. Man kommer från stora organisationer, kan man komma från små organisationer, från olika verksamheter, olika sektorer. Så just det här med att den här insikten om att man kan bidra på olika sätt och att man måste förhålla sig till det. Det här med tydlig nytta och win-win i de meningar så att det måste finnas någonting för varje aktör som går in i samverkan. Kanske inte i varje enskild aktivitet man gör, men på sikt måste den här nyttan och win-win vara tydlig. Och jag tycker tittar man på de här fyra utvecklingsprojekten, det här samarbetet kring Långban med Filipstads kommun, där var ju en situation där de här två aktörerna möttes in. Man hade olika syfte och ingångar, men man kunde möta sitt projekt. Den båda fick ut så att säga, var det så någonting som lät? Nej, det kanske var mitt öra. Men just det där, givet att man har olika ingångar så måste det finnas en tydlig nytta på lite längre sikt. Jag ska komma tillbaka till det där med delaktighet och ägarskap. Jag tror också det är viktigt det här med kritisk massa och sammanhang. Och det är ju ganska stora frågor som vi pratar om när vi pratar om lokal regional utveckling. Och ibland så är det ju viktigt att se liksom, vad är det egentligen man kan uppnå med de aktörer som samlas. Vad har man för mandat? Vad har man för resurser? Och det tycker jag också är liksom en viktig så att man inte målar upp en målbild som beskriver en säkert väldigt viktig utveckling på lokal och regional nivå, men man har inte mandatet, man är inte den kritiska massan att driva det. Och särskilt i synnerhet när man jobbar med liksom riktiga gräsrotsprojekt så tror jag att det är viktigt liksom i någon mening att det finns en målbild som är realistisk. Den mänskliga dimensionen låter väldigt tjusigt, men jag tänker att det är också viktigt att se att det är inte organisationer som samverkar och ska dras åt samma håll. I slutändan är det ett antal individer. Det finns en mänsklig dimension. Det handlar om relationer. Det handlar om att etablera arbetssätt som fungerar mellan olika individer. Att inte glömma bort det. Det är inte så att det är organisationer som kommer överens, utan ytterst är det individer som ska fås att dras åt samma håll. Det där kräver ett ledarskap. Man kan kalla det många olika saker. Processledarskap eller vad som helst. Men ett involverande ledarskap, ett ledarskap som inte handlar om att peka med hela handen utan faktiskt involvera aktörerna. För till slutändan så är det ju aktörerna själva som måste ta ansvar för det här arbetet som ska göras. Just i det här specifika fallet så tror jag det är viktigt med de här metoderna. Att de här metoderna man använder i någon mening är generiska, kan användas i andra sammanhang, alltså kan få en spridning och att det kan skalas upp från ett litet pilotprojekt till ett större projekt. Och det är det som att en av de sakerna som jag tycker är utmaningen för fortsättning med gruvupptaget. Hur tar man hand om metoderna? Hur gör man dem så de blir riktigt generiska och skalbara? Jag hoppade över en punkt här, för den här bilden är väl fantastisk. Det är inte mycket tvärsektoriellt tänkande där inte. Jag skrev ju upp vad det var. Jo, den tagen på Hofors järnbruk. Och jag tycker också, om ni tittar på mannen där, det har ju gått några år, titta på hans hörapparat som han har där.
vigt sitt liv åt gruvnäringen och järnet. Den här bilden är ju naturligtvis en förenkling, men jag renodlar två aspekter som jag tycker är viktiga att lyfta fram när det gäller tvärsektoriell samverkan. Få att höra att dra och samhålla. Att det handlar om två dimensioner. Det handlar om relationer, det handlar om ägarskap. Relationer är kanske det mjuka, det vi talar om socialt kapital, vi talar om tillit, vi pratar om trust om vi ska vara riktigt tjusiga. Ägarskapet, det vill säga att det faktiskt är så att de aktörer, de organisationer som är med i processen är beredda och kan ta ansvar, göra åtaganden och driva frågorna vidare. Så att det inte stannar vid en strategi som blir en pappersprodukt, utan det faktiskt kan omsättas. Och då krävs det inte bara relation, utan det krävs också så det här ägarskapet. Och jag tyckte ni, när ni beskrev arbetet med er strategi, illustrerade detta, men det är värt att understryka det här, att det är både den här lite mjuka sidan och den här hårda, mer formella sidan. Det handlar både om att bygga relationer som en slags social väv mellan aktörer och individer, och att forma ett ägarskap som förmår ta ansvar, där det inte är en som äger frågan, utan man äger den tillsammans, men där man faktiskt är beredd att ta ansvar för det som kommer fram. Så de här två sakerna tror jag är viktiga, att man måste jobba med båda sakerna. Och inte minst när man jobbar då tvärsektoriellt, där man har olika förutsättningar, olika ingångar. Va? Men det är ett sätt, tycker jag, att lite grann sortera när vi säger ja, vi ska driva det här, vi ska se till att det blir implementerat. Men det krävs ett ledarskap och det krävs en samverkan. Och det handlar om det här med relationer, det handlar om det här med ägarskap. Ja, om man lite ganska sammanfatta styrkorna med projektet, så tycker jag det som är en av de viktigaste sakerna, det tycker jag är att projektet speglar en utvecklad syn på kulturmiljön och kulturmiljöns möjlighet när det gäller att vara en kraft i regionalt utvecklingsarbete. Det har varit innovativa projekt, det har också varit ett brett deltagande. Så det finns mycket att bygga på och ta vidare, och det finns mycket möjligheter i den här synen. Det handlar lite grann om att faktiskt då se till att det får spridning, att den här konferensen inte är slutet på arbetet, utan metoderfarenheterna faktiskt får spridning och kan tillämpas i andra sammanhang. För jag tror att det som jag sa tidigare, det som behövs, det är liksom en känsla för huret, att det faktiskt går och hur gör man det. Det kräver ju en förpackning och spridning och det tror jag kan skapa nya vägar in i tillväxtarbetet. Finns det några svagheter? Och det är någonting som jag också erfarenhet från annan följeforskning och andra uppdrag. Det här med att förena aktörer med olika roller och förutsättningar. Det här ägarskapet, det handlar om att få in med rätt personer med mandat, alltså som har rätt position. Det där är inte en lätt sak, och det tycker jag man kan se i projekten här att man har brottats med. Och då låt mig säga att det jag kan inte säga, det är verkligen inte något typiskt här, utan det är en ständigt återkommande fråga ut sådana här tvärsektoriella samverkansprojekt. Alltså, hur ska det här ägarskapet formas? Så det finns ju inga enkla svar. Ni får en checklista eller ett antal punkter om mig. Ni har fått punkter de tidigare redovisningar också. Och när ni ska göra det så kommer ni uppleva att det är jättesvårt, men det måste göras. Så det är liksom det som jag ser som en svaghet eller en utmaning för projektet. Hur får man till det här? Sedan på sikt så tror jag det här med när man tittar på det lite grann utifrån och när man pratar med aktörer utifrån, det är ju det här, hur får man en hållbar ekonomi? Man kan tala om affärsmodeller, hur man nu uttrycker det, men hur får man en hållbar finansiering, ekonomiska förutsättningar? Och det hotet rör ju inte bara de här projekten, men jag tycker, om man ska summera det projektet, så finns den där bilden, hur ska det här liksom ha finansiella förutsättningar leva vidare? Jag ska börja runda av. Eh,
Jag tror den där tror jag att vi kan hoppa över, för den har vi nog pratat med om ganska mycket. Och som sagt, när ni får dokumentationen så kan ni jämföra den listan med några andra listor på framgångsfaktorer. Men här tänker jag, utmaningar framöver. Jo, jag tänker så här att, som jag sa, oerhört värdefullt arbete, innovativt, bidrag till nya tänkesätt. Hur tar man om hand det? Hur förpackar man? Hur får man spridning? Det ser jag kanske som den stora utmaningen. Att ta de här metoderna och arbetssätten ända till de har prövats operativt. Konkretisera, förpacka dem, anpassa dem till svenska förhållanden och också se hur de kan spridas, skalbaras, nyttjas på andra håll när det gäller att göra kulturmiljöerna som en del i det regionala tillväxtarbetet. Det är det ena kring metoderna. Det andra är det här med att arbetet med innovation och smart specialisering som jag pratar om, det tror jag är ett viktigt område att se att där ska kulturmiljö befinna sig om man ska bli en kraft i det regionala tillväxtarbetet. Det tredje området då, det handlar om det här med långsiktig finansiering, fungerande affärsmodeller eller managementmodeller som Peter kallade. Alltså, hur kan man sprida erfarenhet om hur sådana modeller fungerar? Och den sista utmaningen handlar om det här med förankring, ägarskap, det vill säga när en projekts utvecklingsfas är över, vilka tar ansvar att skapa det här ägarskapet så att någonting lever vidare på längre sikt. Jag lyckades inte få dit min logo där, men tack ska ni ha. Utmärkt. Tack. Tack så mycket, Peter. Någon fråga till Peter? Vi har inte haft så mycket tid till frågor idag, tyvärr. Ni har tagit frågorna på pausen, det är alldeles utmärkt. Ja. Tack så mycket, Peter. Tack ska du ha. Tack. Då tar vi den sista studsmattan idag då. Kan jag få fram 4 frivilliga här? Det gick bra. Det gick bra. Kesar ställer också upp. Kesar Mahmoud jobbar på Riksantikvarieämbetet. Du är avdelningschef där, tror jag. Sen har vi Staffan Rydén som är kulturchef i Västra Götalandsregionen. Susanne Adler-Kreutz som är på Näringsdepartementet. Du är Näringsdepartementet. Ja. Och gammal kollega också, precis som Kesar, Lena Lundström från Sveriges kommuner och landsting, och jobbar med den här typen av frågor, kulturmiljöer med mera, med mera. Jag jobbar med regional tillväxt och kompetensförsörjning. Så. Ja, men det är det också. Ja, som jag har fått frågan härifrån så är det så. Mm. Ja. Ni är mycket välkomna och vi ska försöka runda av det här. Jag tror vi börjar med dig, Susanne, eftersom det ändå kommer det här uppdraget från Näringsdepartementet. Jag vet att du har inte jobbat så mycket med det här uppdraget, men du har jobbat med mineralstrategin och så. Vad tänker du efter en sån här dag? Ja, det här uppdraget är ju en del i mineralstrategin och jag var väl med där lite grann från början också. Men sen har ju det här uppdraget... Vi ville tänka brett, vi ville tänka tvärsektoriellt och vi är oerhört glada att ni har tagit om hand det här uppdraget så väl. För att även om idéer kan kristalliseras till ett uppdrag i regeringskansliet så kommer de någonstans ifrån och de blir ingenting av det om inte ni gör det här goda arbetet som ni har gjort. Så att det är otroligt kul att det har blivit så bra det här. Ja, precis. Och just här, en annan grej som jag tänkte på här, det är just det här med samverkan. Det var någon som sa att det är jobbigt, det tar lång tid. Men att resultatet av det blir så mycket bättre än om var och en sitter i sitt eget lilla stuprör. Så det är någonting som regeringen vill jobba med på flera områden. Och det här har ju varit ett pilotprojekt kan man säga. Som vi absolut är glada över att kunna ta vidare också framåt. Mm. Tack Susanne. Staffan, du kommer från Sveriges framsida då, precis som jag, Västra Götaland. Och
detta sagt, ni har jobbat mycket och länge regionalt och delregionalt med den här typen av frågor. Vilka tankar får du kring detta? Ja, det var roligt att läsa den här rapporten som alla nu har fått i sina orangea kassar, tror jag. Och man får ju sina tankegångar, hur går det till hemma hos oss, så att säga, jämfört med hur man har jobbat med de här fyra olika projekten i Bergslagen. Jag är för övrigt från Örebro, så jag känner rätt snabbt igen mig i Bergslagsmiljön. Och det är ju riktigt som konstateras att det finns ingen brist på de stora deklarationerna om värdet av kulturmiljöerna och vilka möjligheter och vilken potential som finns i dessa för att skapa de här honnörsorden som attraktivitet och innovation och så vidare. Och så är steget från dessa vackra ord och möjligtvis lite pengar som finns i någon kulturnämnd eller regionutvecklingsnämnd och till verkstad. Och där tror jag att man kan inte bara ha en nämnd som delar ut pengar och hoppas att det här ska fungera med fria aktörer som själva ska samordna sig. För det är komplext. Det är så många olika synsätt som kommer in och man har så olika utgångspunkter för sitt engagemang. Utan vi har ett oerhört stort värde av den förvaltning som grundades här för ungefär 10 år sedan. Och nu börjar riktigt titta sina former och den heter i vårt fall Västarvet. Och den förvaltar vissa museer och besöksmål som Tanums världsarv, Naturhistoriska museet och så vidare. Men den jobbar också med alla kommuner med utveckling av kulturmiljö och har 3 stycken tjänster som till 100% arbetar med den här typen av projekt. För att kliva in och facilitera just samverkan. För det är få som har tiden och pengarna och är betalda för att göra detta. Det betyder att man kan jobba dels med projekt som beskrivs i den här rapporten där man börjar egentligen med en ambition att åstadkomma någonting utan att ha någon särskild metodik och försöker få fram en metod ur detta. Det har vi prövat på och ibland går man in metod. En som vi jobbar fram och jobbar vidare med både Norge och Danmark är cultural planning till exempel, som kan vara ett sätt att organisera gemensamt arbete mellan myndigheter, näringsliv och civilsamhälle. Och sen har vi en kulturnämnd som satsar lite på forskning, så Pierluigi Sacco har vi ofta i regionen för att där har vi nu börjat göra verkstad av hans teori. Och det är sånt som också kan berätta mer om. Så det går att göra insatser på alltihop. Men kärnan är, som jag läser det här och när jag ser vilka problem som finns och utmaningar ska jag säga som finns, det är att det finns en förvaltning med resurser att facilitera. Och ibland driva projekten, men också ibland när man känner att de är mogna, kunna lämna över dem till kommuner, inte minst kommunnivån. Men det krävs någon som har resurserna att göra det jobbet. Annars så kommer det vara oerhört svårt att få mer verkstad än det är idag. Ja, Lena, då hamnar vi där i verkstad då, kommunala nivån och regionala nivån. Vad tänker du? Jag håller med Staffan om att det behövs en struktur och det behövs någon som underlättar samverkan. Det är tur att jag tycker som du, eftersom Västra Götalandsregionen är en av våra medlemmar. I rapporten som Peter Kampinski berättade om också så talar de ju om behovet av tvärsektoriellt och om flernivåstyrning. Och det kan jag hålla med om. Däremot så ser jag inte att det händer på någon sorts bred front som det står i rapporten. Alltså det stämmer ju att de som är inblandade i frågor där det behövs, de talar om det. Kompetensförsörjning som jag jobbar med, ett område som nämns i rapporten, och vi som håller på med det ser att Näringsdepartementet, Utbildningsdepartementet och Arbetsmarknadsdepartementet behöver samverka och det behövs mellan nivåerna också. Men det betyder ju inte att de här strukturerna har ändrat sig för det. Nej. Så. Vi kan komma tillbaka till det. Tack Lena. Kesar, en annan frågeställning som kommer upp en sån här dag, det är ju den här gamla, den kanske redan är urgammal och inte längre relevant, diskussionen om finns det en konflikt mellan bevarande och utveckling? Nu har vi sett metoder för att hantera det där, men finns det kvar någonstans som man lyfter på mattan? Liksom?
Nej, men jag tror att det är klart att det finns ju en föreställning om att det skulle finnas en konflikt. Mm. Och jag har funderat vad det där beror på, för att jag tänker på de flesta som är inne i området säger alltid så här, nej, men det finns ingen sån konflikt. Lars inledde också med det med att ja, men bevara, använda och utveckla en viktig förutsättning. Jag tror att det beror helt enkelt på att man, när man tänker på ordet och begreppet bevara, så tror jag att många tänker på konservera. Och då blir det verkligen också då en direkt konflikt med förändring. Mm. Så jag tror att det är lite det där vilka synonymer man använder till de här begreppen. Ja, lite vilka värden man lägger i orden. Exakt. Så men när det egentligen borde ju vara så att det är allt det här förutsätter, men använder du inte, då är det svårt att bevara. Då förfaller det sig lite av sig självt. Jag tänkte också på, apropå det här med det vi gjorde nu, det här sista kring tvärsektoriella och det sektorsövergripande. Det är en bild som vi känner igen, att många gånger så tror jag att man skiljer inte på det som är sektorsövergripande. För det finns ju en kulturmiljödimension i sektorer. Och den tror jag är lite lättare att jobba med. Men när det gäller det här tvärsektoriella där det ska sippra in, det jobbet är mycket, mycket svårare. Och jag tror att det beror på att då finns det ingen tydlig, varken tydlig målgrupp eller någon tydlig sak. För det är så att paradoxalt nog att ett bra tvärsektoriellt arbete utifrån, det ser ju ut ungefär som när man inte jobbar alls. Eller bra jämställdhetsarbete, det är som du gör det sömlöst. Och jag tror att det där är den stora utmaningen, att hur får vi det att inträffa ändå? Mm, bra beskrivet. En annan fråga här som har kommit upp och kom också upp i Peters dragning, det är ju den här balansen mellan att jobba strategiskt och långsiktigt och att göra saker. Det finns ju något uttryck, tror jag, som säger någonting sånt här att vision utan handling är bara en dröm, men handling utan vision är en mardröm. Eller kan det bli en mardröm i varje fall. Och den där balansen är ju lite trickig då, för att det är ju också så att, som kineserna också säger, nu blir jag riktigt inspirerad här, kineserna säger ju också att för att lyckas måste man börja. Och det ligger ju något i det också, att koppla ihop strategin med att göra saker. Hur tänker ni kring det? Alltså, är det för mycket strategi, för lite strategi? Hur får man det här att hänga ihop? Hur stöder man strategin med handling och så vidare? Ja, jag tror att man ska ha en klar rollfördelning. Så att en politisk nämnd ska ju fatta strategiska dokument, styrdokument, om det nu är en regional utvecklingsnämnd eller en kulturnämnd eller vem som har ansvaret här. Och de ska man ju sen agera efter för att egentligen göra av med på ett förnuftigt sätt de pengar som finns tillhanda. Och sen är ju den operativa nivån, och den har man då en regional aktör, så är det oerhört värdefullt i de här sammanhangen. Men sen är det ju aktörer också på kommunal nivå. Och sen har vi ju det här frivilliga engagemanget som ofta finns med just de här, i den här sektorn, som då ibland är helt upptagen med att bara bevara. Och mer orkar de inte med, så att säga. Och att få dem med sig på resan att utveckla och göra det här till en attraktiv del av regionen, det är den stora utmaningen. Och då är klara roller viktigt. Väldigt kort. Det går pilgrimsled genom Västra Götaland upp till Nidaros, som det hette för Sankt Olavsrutten, där man nu kan vandra precis som alla kan vandra till Santiago de Compostela. Det här har jobbats med i olika kommuner i Västra Götaland i ungefär 20 år, antagligen längre. Men problemet är att utanför kommungränsen kan man egentligen inte använda kommunens pengar. Och först nu så kopplar vi in sent om sidor Västarvet, som kan jobba över hela regionen och samarbeta med Värmland, kommer det bli här, för att man ska kunna ta sig ända upp till Trondheim. Och sen har vi då Turistrådet Västsverige, som måste också kunna garantera och paketera. Så det är så tre stora parter. Det är Turistrådet som ska paketera och kunna sälja att man går den här leden. Regionen som måste kunna ordna Västarvet i det här fallet, att allting hänger ihop. För man kan inte gå vilse mitt i. Då blir det ingen bra reklam. Och så varje kommun för sig som måste ta ansvar för leden genom sin kommun. Och sen näringslivet som måste se till att här kan vi faktiskt övernatta.
den här natten och att man inte blir lämnad i sticket. Och att ordna upp det här, skapa rollerna och få det att fungera med tillit till varandra. Det är ett jättearbete, men det är först då det också blir att 2 + 2 = 5. Så utmaningen är stor. Men det finns mycket att vinna om man orkar detta. Ja. Vi har ju också pratat, hörni, om det här med näringslivsutveckling och att få det att bli verkstad som också betalar. Så jag tänker Susanne, näringsdepartementets huvuduppgift inom citationstecken är ju ändå att vi ska få en hållbar tillväxt i Sverige och i alla delar av Sverige och så. Hur kan det här uppdraget bidra till det? Jo, men absolut. Alltså det är ju det som är vår vision, eller vad man ska säga. Det är ju tillväxt och att hela landet ska leva, att det ska finnas arbetstillfällen, människor ska kunna finnas i hela landet, bo, precis som ni uttrycker så fint här, växa, verka och vistas. Och då, där tog vi ju chansen lite inom mineralstrategin, där vi hade chans att få loss lite pengar, att också lägga det på att göra gruvmiljöer, lyfta fram de intressanta bitar som redan finns där och se hur man kan utveckla dem. För det är en stor del av svensk historia. Det befinner sig i glesbygd, lite bortom allfarvägarna. Framförallt uppe i norr, men också i Mellansverige. Och där såg vi ju en chans till att här kan man skapa någonting av det som redan finns och lyfta fram människornas historia. De som har varit aktiva och arbetat i de här miljöerna, bott, hur har det sett ut, hur har tekniken utvecklat sig, och kring detta kan man då ha besöksnäringen, precis det där med, det behövs ett café, det behövs någonstans att övernatta, det behövs någon som kör taxi eventuellt till och från någon järnvägsstation, inte vet jag. Det här känns som ett outnyttjat område, för att det har legat kvar den här lite blöta filten av det har varit varvskris på 70-talet och industrin, det är slut med industri, vi ska inte ha det, vi ska gå över till det digitala samhället, det behövs ingen industri. Och det där är ju rena dumheter då, för att vi klarar oss inte utan metaller. Så att vår tanke också var, nu är jag väldigt uppriktig här, det var att försöka skapa en lite större kunskap om gruvbranschen, om gruvindustrin, för att få en lite större acceptans för den i samhället och visa hur viktig den är och att det är inte farligt alltså. Ja, nu la jag ut texten här. Ni får ursäkta. Det är okej. Det är bra. Lena, jag tänker också, jag ser att du har en kommentar, men en fråga får du av mig också. Du jobbar ju med kompetensförsörjningsfrågor till vardags. Det här är glesa bygder, många av dem. Det är bygder där det är svårt. Vi har sett på förmiddagen validering och såna här saker. Hur jobbar man med besöksnäringen? Det är en väldigt specifik fråga nu, men allmänt med kompetensförsörjning i glesa bygder med befolkningsminskning och annat. Jag förstår att det är en stor utmaning, men vad händer där? Ja, det är en stor fråga. Dalarna, just som var uppe tidigare, är ju det län som man ibland säger är först ut när det gäller den demografiska utvecklingen, vilket betyder att man har störst behov av att hitta folk. Kompetensförsörjningsfrågan är minst lika komplex som det här om att bevara och att utveckla, tror jag. Alltså fjärrundervisning och distansundervisning är viktiga verktyg i sig. Att jobba med attraktivitet är det ju också. Att få arbetsgivarna att kanske gå ifrån den uppfattning man har om vad som är nödvändiga krav är ju också ett sätt. Till exempel så råkade jag prata med maskinentreprenörerna, någon där lite högre upp en gång för inte så länge sedan. Gruvindustrin har ju varit tvungen att tänka om när det gäller kompetensförsörjning medan priserna var höga, så att säga. Framförallt i norra Västerbotten så dammsög man efter folk och anställde förskollärare, det vill säga kvinnor. Och sen har de upptäckt att kvinnor är bättre maskinförare. Därför att de kör inte sönder de här dyra maskinerna. Så det är också ett sätt att jobba med kompetensförsörjning, att bli tvingad till att tänka på andra sätt. Ja, precis. Men jag vill, ja, det jag tänkte på tidigare också. När man sätter sig och ska samverka kring någonting så kommer man ju med olika agendor, och det har ju lyfts på flera sätt här. Man kan ha en gruvstrategi som är del av en mineralstrategi. Mineralstrategin hade i sig många delar.
regionalt så förhåller man sig till andra strategier också och till sina egna regionala prioriteringar. Så att det här med att säga att man ska ha fokus, det beror ju på var man börjar någonstans. Och ja, nu hade vi en mineralstrategi när världsmarknadspriserna var höga. Och sen så kanske det behövs ett tänk kring gruvnäringen och besöksnäringens kompetensförsörjning. Och nu har vi en ny industrialiseringsstrategi, smart industri, där regionerna också på olika sätt är med. Men alltså, så kan det ju se ut från regionalt håll. Det kommer olika initiativ och olika aktörer. Om man vill påverka regionerna om vad de gör, Lena, tänkte jag, så kanske man ska engagera sig nu i att kolla på de regionala utvecklingsstrategierna. För jag hörde bara för några dagar sedan att det är många som är på gång med att ta fram nya. För där finns ju prioriteringarna regionalt. Bra. Kesa, du får sista ordet. Någonting du vill skicka med? Ja, men verkligen. Jag tänker så här, jag är obotlig optimist. Och jag är fullständigt övertygad om att vare sig vi vill eller inte så kommer kulturmiljö och kulturarvsfrågan komma in i de här tillväxtfrågorna. Mm. För det är lite vi har varit inne på, att när så här tvärsektoriella frågor blir hamnar under övrig raden, då gör man det lite pliktskyldigt. Mm. Men om man däremot ser att men här finns det ett riktigt behov. Och om man får vara lite så här spanare, så där 25, skulle jag säga att men det är två spaningar som ligger bakom den här optimistiska hållningen. En är att jag tror att vi kommer bli, det är Team Park Europa. För det är så att det vi har kvar att erbjuda, mer eller mindre, förutom våra sociala system, det är våra natur- och kulturupplevelser. Det är det andra vill komma hit, där som står för tillväxten. De vill komma hit och uppleva. Och det är lite det vi kommer upptäcka mer och mer. Sen det andra är att under sådär 150-200 år, då har vi ju bundit oss vid varandra, alltså skapat identiteter utifrån den föreställningen om etnicitet och folkslag och allt det där. Mm. Och det där är globaliseringen också satt i spel. Och det är, nu är det platsen som kommer bli det som binder oss. Jag tror att det är därför vi kommer använda mer och mer platsen som ett sätt att identifiera. Vilket jag tycker det här långbarnsprojekt visar på ett väldigt bra sätt. Så att jag tror att hela utvecklingen är på väg åt det hållet. Men om inte vi är varsamma, då kan det bli något dåligt. Mm. Både det där, hur vi nyttjar de här kulturresurserna, men också identitetsfrågan. En bra avslutning tycker jag. Tack ska ni ha alla fyra. Och då Lars, så har jag gjort mitt tror jag. Ni ska ha stort tack för att ni hängde kvar så här länge. Det har varit ett nöje. Nu då? Ja, nu hörs det väl mycket bättre. Hörrni ni, det har blivit dags att avrunda den här dagen. Jag säger inte sammanfatta den här dagen. Jag säger avrunda dagen. Jag tycker egentligen att Peter Kempinski och Contigo tillsammans med Studsmattan gjorde sammanfattningen av dagen så gott det nu går att göra med alla de olika aspekter och perspektiv som har varit uppe. Men avrunda dagen, det ska jag gärna åta mig, men till min hjälp och till mitt stöd i den sista kvarten av den här dagen då, så har jag tre väldigt spännande personer som kommer från lite olika håll. Jag skulle vilja välkomna er upp på scenen. Till att börja med har vi Mikaela Lundahl som är forskare, idéhistoriker, Göteborgs universitet. Välkommen upp. Vi har, ja, såklart. Vi har Marie Östblom som gör comeback på scenen. Vi såg henne studsa lite tidigare. Marie Östblom
som alltså är projektledare för Bergslagssatsningen Kultur och turism. Och vi har ingen mindre än Carl-Jan Granqvist med oss i publiken. Välkommen. Som vi känner som entreprenör, verksam i många år i Bergslagen. Verksam också i någon sorts skärningspunkt där kulturmiljö och kulturarv har varit väldigt väsentlig och viktig. Du brinner ju för måltidsupplevelsen, och en god måltidsupplevelse kan ju ofta kopplas till en speciell plats, en speciell miljö. Kommer du ihåg de fyra K:na? Kultur, kaffe, kissa, köpa. Jag tänkte fånga upp ett av dem, nämligen kissa. Jag tänkte göra det lite lätt för mig. Och kiss då i akronym. I akronym betydelsen, alltså keep it simple stupid. Jag tänkte helt enkelt vilja be er dela med er lite kort då om era reflektioner, era tankar om dagen och kanske lite grann om framtiden. Vill du börja, Michaela? Okej, tack så mycket. Ja, det är ju väldigt svårt med så många intryck. Men jag har tänkt på gränser. Jag har tänkt på berättelser som skapar gränser. De skapar linjer, de skapar connections eller samband. Men de skapar också inneslutningar och uteslutningar. En sak som jag tänkte på under dagen var när jag för ett och ett halvt år sedan läste en avhandling i arkeologi om kulturhistoriska museer. Jag tänkte på den i samband med den här presentationen från Filipstad. Där jag läste den här avhandlingen om kulturhistoriska museer hon visade hur ett vi skapas, en kontinuitet, en connection mellan dem, eller så som vi levde förr, som ni ju alla är bekanta med det sättet att tänka, eller hur? Det var ju då under tiden som vi hade en flykting, så kallad flyktingkris, då massa människor som inte var vi utan som var dem drunknade eller dog eller ut, ja, på olika sätt. Och det här med att vi tänker ett vi med sådana som har dött för 5000 år sedan eller 2000 år sedan, och ett dom om de som lever samtidigt som oss, tycker jag är jätteintressant, och det är någonting som man gör med språket. Och den här handlingen, det som de gör i Filipstad, var ju ett sätt att ogöra det med en annan praktik. Så det var en sån gräns som jag har tänkt på. Hinner jag med en till? Ta en till. Ja, och då hoppar vi ännu längre söderut till Zanzibar, där jag har studerat världsarv. Och där i Stonetown så är ett av deras universal outstanding values cultural fusion, kulturell sammansmältning kanske. Och det tyckte jag då, som inte alls har en materiell historisk bakgrund, utan jag är historiker som sysslar med människor. Tänkte ju på, och jag har läst antropologi och sånt där, och tänker på människorna som de här cultural fusion, för att där bor ju människor från hela världen på den ön. Men det visar sig att det handlar om byggnaderna, och där är också en sån här intressant gräns då, om man tänker på det här som kulturarv är. För kulturarv har ju aldrig byggts för att bli kulturarv. Det har ju alltid byggts eller gjorts eller skapats för att ha en funktion i människors liv. Och det är människor som har gjort det. Och det här med att med management av ett kulturarv måste inkludera de människorna som kan föra det framåt. Och inte dra den här gränsen mellan det här materiella och, ja, det immateriella ordet användes tidigare, men liksom de faktiska människorna som bor på platsen. Tack så mycket. Marie, dina reflektioner, tankar för dagen. Tankar för dagen. Ja, det är ju massor naturligtvis. När man jobbar med det varje dag så blir det ju ännu mer. Man kvadruplar det, om man säger. Men jag tänker så här, att jag tänker dels på samarbete. Det tycker jag är genomgående under hela dagen. Och det är ju också det här som du är inne på, att liksom hur man samarbetar och att man faktiskt får en möjlighet att göra det. Jag ser ju när man är samordnare över 5 län. Nu är jag ju så tacksam så att både länsstyrelserna och regionerna verkligen samarbetar med varann.
Så då är det ju lättare. Men jag ser ju också att det behövs fortfarande liksom, som en manager i musiken eller förlag i litteraturen. Det behövs liksom den här sammanhållande länken. Det är faktiskt jätteviktigt så att man kan möta människor på platsen, inte bara jobba med byggnader. Så det är ju också det där, vem tar ansvar för dem? En sån där som mig, liksom, jag har ingen kompetens alls, men jag är bara samordnare. Men det är liksom viktigt att den kompetensen kommer in på olika sätt. Som Lena som har varit jättebra samordnare och projektledare här. Det behövs liksom den kompetensen för att vi ska komma vidare. Så det tycker jag är jätteviktigt. Lite som Staffan var inne på tidigare i studsmattan där. Absolut. Och så lika det här med gränser. Då kommer man in på det här att när man ska samarbeta så tycker jag administrativa gränser bara sätter... Det är skitsvårt, rent ut sagt. Jag tycker liksom det är som en hinderbana ibland. Jag menar, det är ju människor som rör sig. Det är inte liksom, de här administrativa gränserna är svårt att jobba över. Det skulle man också vilja underlätta på något vis. Du menar att vi ska plocka upp frågan om regionsammanslagning igen? Ja, hela region. Gör en hel region av hela Sverige. Vi slår ihop Bergslagen och så blir det en... Mm. Jo, men jag hade ju hoppats på att det skulle bli en region, förstår du? För jag tycker att liksom det är för lite. Jag jobbade tidigare på Västergötlandsregionen och då var det mycket lättare att jobba. Så jag hade ju tänkt att det hade blivit jättebra med den här. Sen tycker vi olika, men just jag tyckte det. Ja. Sen var det en grej till, om jag får ta en grej. Ja då. Två var kanske då. Ja. Det är det här med hållbarhet. Alltså jag tycker det var så intressant att Lotta Magnusson sa det här att Sverige är ju ansett i hela världen att vi är väldigt hållbara. Vi är ju otroligt hållbara. Vi tänker på miljö och vänder ut och in på oss själva. Vi har liksom fackföreningar, vi är socialt. Vi har föreningsliv som bara sprutar ur oss och har gjort det i flera år. Och sen ekonomiskt så har vi ju inte så mycket. Så det är väl där. Och då tänker jag så här att eftersom alla använder det som ett trendord och modord nu, att alla måste vara hållbara och förmodligen måste vi skriva in det i varenda ansökan för att få medel. Och då tänker jag så här, bara vi inte håller på hållbara ihjäl oss liksom. För att vi skulle ju kunna köra, vi är ju ett hållbart land, vi har safe upp det, vi har midjebälte, vi har hängslen. Vi kanske skulle kunna köra bara så att vi får lite gjort. Och så sen när vi hamnar längst ner på listan på hållbarhet, då är det dags att ta tag i det igen. Jag tycker liksom att... Hoppas att vi inte bara ältar och ältar, utan vi kan ta upp det här med ekonomisk hållbarhet lite mer. Du hettar det till lite grann. Ja, nu hettar det till. Tack Marie. Carl Jan. Ja, eftersom jag sysslar med mat så kanske jag skulle då börja med kålrot. Ja. Och som ni alla vet så heter det ju på engelska sweet. Och man kan ju fråga sig varför är det där heter det sweet? Ja, därför det finns bara i Sverige. Men egentligen är det ganska signifikativt för svensken. Vi är uthålliga. Vi kan lagras länge. Vi står ut med det mesta och vi har bildat en fantastisk medelklass. Om man nu tittar ut över jordklotet så kan man konstatera att det är så att vi kryper. Och det här med upplevelseindustrin är en realitet. Och vi får en större medelklass som är välbildad runt om hela världen. Och det är klart att gäller storytelling så vart vill man åka? Till Europa. Det är ju dit den bildade medelklassen som har god utbildning vill åka. Det finns ju all möjlighet för oss att ta för oss av den globala marknaden. Jag tänker på när jag växer upp och det är krigsslut. Och då är faktiskt en upplevelse att få duscha varmt på fredagarna under sommaren. Idag är det väl ingen människa av våra barn och barnbarn som tycker att någon upplevelse att duscha varmt. Det gör de oavbrutet. De har radio, de har tv, de har bilar, de har allt materiellt. Och när det materiella är tillfredsställt, då uppstår upplevelserna. Upplevelserna är till stor del naturligtvis kultur av olika slag. Men för att få ett repeterat besöksmål, besöksintressant fordras det att man får läcker mat. Och vi kan ju se globalt sett så att de marknader som har haft de bästa turistmålen, Petra, om jag nu tar Jordanien, så äter man inget bra där, därför blir det inget bra turistmål. Men i grannlanden, Libanon, har man en jätteinkommande turist trots att det bombas oavbrutet för de har god mat. Det ena har stått under fransk protektionism och det ena under engelsk. Vi kan titta globalt sett i Afrika. Var har man inkommande turism där man äter gott? Det har absolut inte varit de länderna som har stått under tysk protektionism. Titta på Västindiska öarna. Har de stått under fransk protektionism? Är det inkommande turism i de engelska? Ingen alls.
I Sverige vill jag bara säga då att vi som besöksmål när det gäller upplevelseindustrin omsätter 275 miljarder. Av det är 100 miljarder människor som kommer från andra länder för att uppleva saker i Sverige. Det är mer än svensk skog- och bilindustri tillsammans som exportnäring. Det är bara det att vi har ingen aning om att just den här kultursektorn som måltid är en sån stor och viktig inkommande del. Det är den ena biten, får man säga en sak till. Absolut, absolut. Och det är väl ändå att jag som då bor på ett gammalt bruk som råkar vara Värmlands äldsta skattebelagda Saxobruk. Så är det intressant att det ligger precis på vatten av vägen. På ena sidan rinner vattnet ner till Järntorget i Göteborg. Och på andra sidan så rinner vattnet till Järntorget i Stockholm. Vi var ju helt beroende av infrastruktur och är alltid beroende av infrastruktur. Hade vi inga vägar men hade tungt material som järn, då var det himla bra att ligga mitt på vattendelaren. Hade man dessutom Persbergs gruvor som var av de fosforfattigaste så kunde man få bra betalt och man kunde göra nitar som funkade till Eiffeltornet. Det finns en historia att berätta. Och det där har också fått en god ekonomi med människor som också har blivit konstnärer, författare. Och det är ju roligt att ha Jan Eriksson ligga kvar i Filipstad. Och jag älskar att berätta de här historierna. Att gå runt med de unga klasserna och berätta och ta och visa bilder på liken. Och spela upp deras röster och få liv i dem. Gör ju det där att det är himla kul. Nu vill jag säga en sak. Och det är ju så att kulturrätt, eller att jobba med kultur, blir inte kultur om det inte är juridik. Och då måste man komma ihåg att det skulle vara ett tema egentligen. För vi vet på länsstyrelserna att man tror att naturrätt går före kulturrätt. Men idag finns det ett förbund som heter Jordägarförbundet. Och de har satsat juridik på att ta fram att kulturrätt går före vattenrätt och naturrätt. Och det innebär att nu kan man se till att de gamla järnbrukens dammar inte sprängs utav fanatiska naturälskare. Och det där att hitta en rättighet och juridik kring kulturminnen är också en väldigt viktig bit. Absolut. Och så avslutningsvis. Jag går gärna till Långban, för det är ett fantastiskt ställe. Det var väldigt stort besöksmål så länge det fanns en god restaurang där. Sen var det en lång tid när det inte fanns någon restaurang alls och då blir det inga som åker dit. Nej. Det kan vara hur spännande och utvecklande som helst. Nu har man fått en bra krögare igen och nu är det åter ett besöksmål. Precis. Strålande, ni ska ha en stor applåd ska ni få utav hela stället. Och en gåva såklart. Från oss med stort tack för att ni ville medverka. Jag tänker att Fredrik Skavlan ska vara glad att vi inte konkurrerar med honom på fredagkvällarna. För jag tror vi skulle kunna konkurrera ut honom med de här gästerna ganska effektivt. Om vi inte startar en massa krig och konflikter så under resans gång. Men stort tack ska ni ha. Och ni får en varm applåd igen. Tackar.